Tänker du droger? Med risk för att låta gammalmodig så verkar vara det enda roliga ungdomarna har nu för tiden. Vi utreder mordet på Jon Rydell. Och? Vad ska ni hota med att dra in tillståndet nu eller? Förresten, såg du om igen när jag hade hunnit hem? Och då var hon inte hemma när du kom. Vad fan tog du vägen igår då? Det värsta med drogerna, det är någonting man oftast inte pratar om. Övergreppen och våldtäkterna. Vad fan håller du på med? Håller du på att rota i mina kläder? Jag måste prata. Jag är rädd för att de har ett nytt offer. But I'm free to follow every single rule. Och springa på uppsida! Måste du berätta det?